Hallå, resten av Sverige. Jag vill ta tillfället i akt att säga förlåt till er. Från mig och från hela Skellefteå. Förlåt för att vi växer och gör det hållbart. Och får människor att flytta från er till oss. Förlåt för att vi har massa lediga jobb. Förlåt för att vi har ett kulturhus helt i trä. Och förlåt för i somras när vi var 40 000 på Skellefteå Summertime. Och förlåt för vår väldigt långgrunda badstrand i Boviken. Hej! Från botten av mitt hjärta. Förlåt, Sverige.